Okej. Jag ska visa dig hur man knyter skorna. Du tar tag i de två snörena. Och det så här. Det vänstra över det högra. Det övre stoppar du in under. Så här. Sen drar du åt. Sen tar du det vänstra snöret på mitt håll. Och håller fast det här så att det blir en ögla. Sen så tar du det andra snöret och tar det över öglan. Under öglan. Och så in genom hålet här. Och så drar du åt. En perfekt knut! Ja, det är bra, bra. Och så in och ut och dra åt. Och så en ögla. Och så en annan. Nu ska jag fixa till öglan. Ja, det är bra. Dra åt! Ja! Tack så mycket! Yeah. Ja, jag är så himla stolt alltså. Alltså, det där är så förra veckan. Det här är mycket enklare. Och den unga mör sticker iväg till närmaste skoaffär och köper ett par skor med dragkedja.